Så gick det till när jag började bygga båtar. Vill du vara med? Så titta i bunten med ritningar på arbetsbänken där borta. Ja, ta och bestäm hur båten ska se ut under till. Alltså vilken köl den ska ha. Och så väljer du hurdant roder den ska ha. Jaha, radion kallar. Hej Mulle, det är Kristina Columbus. Tack för att du vill ta över mitt varv. Jag har gjort av med nästan alla delar som man bygger med. Men jag glömde ju att säga att Doris Digital, ja hon som du också känner, hon skickar ofta nya saker. Men det är för långt för dig att åka och hälsa på henne. Men vet du vad? Hon håller kontakt över radion. Bygg nu många fina båtar. För nu seglar jag. Hej då! Vill du till båten så klicka på kajen bara. Ja, vad vill du bygga med? Ta prylen och lägg den på kajen eller på golvet i lagret. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa och backa, pil neråt. Ja, hörde du, om vi nu tänker oss att du ska ut och ro, då får du använda piltangent uppåt som åror. Och varje gång du trycker, då är det ett årtag. Men ska du sen svänga, då är det pil höger och pil vänster. Och då du bromsar, då trycker du pil neråt. Vill du se ett sjökort som visar var alla öar ligger? Nej, nu höll det på att gå illa. Kyrkan, där har vi präst. Ja, inte vet jag om det är Guds pekfinger eller om jag bara är glömsk. Nej, nu har Bibeln min hamnat någon annanstans än under min arm. Har du sett till det? Inte har jag den. Nej. Aj. Ja, då lär det nog bli en vimsig predikan på söndag. Ja, vad ska han tro då? Han där uppe. Du, ställ ut. Här har vi båtutställningstävling. Vill du veta hur kul din båt är? Ställ ut så sätter jag poäng. En riktigt kul båt, den ger jag medalj. Jaha, 1 poäng. Men inte särskilt kul båt. Hej Space i Cyberspace, det är Doris som talar. Igår beställde jag en del fina saker jag tänkte ha i min trädgård. Men sen upptäckte jag att de var alldeles för stora. Så jag skickar dem till dig istället. Du gillar ju gamla prylar. Puss och kram från Doris. Nya mollioxer och mojänger. Alldeles säkert från Doris. A few moments later. Hej Space i Cyberspace, det är Doris som talar. Igår beställde jag en del fina saker jag tänkte ha i min trädgård. Men sen upptäckte jag att de var alldeles för stora. Så jag skickar dem till dig istället.
Du gillar ju gamla prylar. Puss och kram från Doris. Finemang! Doris Digital har surfat i cyberspace och fixat fram nya prylar. Man vill prata med Mulle. Mulle, är du där? Det här är Viola. Jag tar gärna emot besök. Följ kusten söderut. Under bron så bor jag i viken. Hej då. Här på ön bor Viola Valma. Nej, men tänk att du skulle komma förbi. Jag har en grej till en båt som har legat och skräpat ett tag. Den kan ju du ta. Blir man av med den? Tackar, tackar. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Knepigt värre. Har ingen tank att ta vatten i. A few moments later. Radioanrop. Hi, it's me, Sam. Det är lite ensamt här uppe längs floden. Jag skulle tycka det var kul om du kom och hälsade på. Åk förbi prästen och sedan följer du floden. Hej. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Här bor en författare. Han heter Sam Skribb. Hej Sam, du ville visst träffa mig. Ja, det stämmer bra. Kom in. Kom in så ska jag berätta något för dig. Ända sedan jag var liten har jag undrat vad som egentligen hände Fabian Fälting, dykaren.
Jag växte upp hos farfar och farmor i Nantucket. Vart mina föräldrar tog vägen, det vet jag inte. Mitt liv är fullt av försvunna personer. Det är kanske därför jag skriver berättelser om människor som försvunnit. Det är ju ett sätt att få tillbaks dem. Farfar sa att Fälting var den djärvaste dykaren från Vrakviken till Kyrkön. Fälting var hård som flinta på ytan, men inuti var han lika skör som kristallglas. Det är det som är riktigt mod, sa han. Att ha förstånd att vara rädd, men ändå våga något utanför sig själv. Och nu skriver jag en bok om Fälting. Det är det viktigaste jag har gjort i hela mitt liv. Jag har hört att han bodde i en stuga längs med floden, förbi mitt hus och längre in i skogen. Jag vill att du åker dit och letar efter hans dagbok. Tror du att du kan och vågar det, Mulle? Ja, man är ju nyfiken. Och det kanske finns någon moliox där man kan ta med sig därifrån. Tack. Det här är så himla spännande. Mulle, det är Doris Digital. Jag fick mejl från Kristina Columbus. Hon skickade en urhäftig ritning över ett skrov till dig. Jag la den bland dina andra ritningar. Puss puss. Kyrkön, där har vi präst. Ja, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är molioxer, va? Jaha du, molioxers tack för att du hittade Bibeln min. Någon anropar Mulle. Hej Mulle, det är Birgit. Jag har fått tag på någonting som jag tror att du har stor nytta av. Kom förbi så ska jag lämna över det. Hej så länge. In här har vi Birgits bak. Här, Mulle, ska du få något som jag tror att du har användning av. Det är ett sjökort över labyrinthavet. Du vet, det är där Mia Minardi har sin koloni. Hon är så förtjust i dig så att jag tror att hon uppskattar att få besök. Nu förstår du. Nu har vi fått en bit sjökort som visar vägen till Mia Minardi. Det var inte det. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där.
Radioanrop. Tja, jag heter Pia Pig och jag tappade min badring när jag var ute och badade. Jag måste bara ha den. Om du hittar den, kan inte du ge den till typ Birgit? Hon med alla bullarna, du vet. Alltså, kolla efter min badring, va? Jag måste hitta den. Okej, tja! Nu lutar det otäckt. Båten välter! Nu lutar det otäckt. Nej, nu höll det på. Nej, nu måste vi nog stänga av motorn. Sälarna är rädda för buller. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Här har vi Mias. Nej men Mulle, vad bra att du har lyckats leta dig hit. Var det svårt att hitta i labyrinthavet? Ja, det gick bra. Men man får vara noga när man styr. Hur har du det här på kollo? Jo då, det är bra. Men barnen har frågat om de inte kan få åka båt någon dag. Skulle du kunna ta med dem ut på sjön, tror du? Ja, just idag har jag inget att sätta dem på i båten. Men jag ska hålla ögonen öppna. Hittar jag något som de kan sitta på så ska det inte vara några problem. Vad jag kan se i alla fall. Jag visste väl det. Du brukar ordna det mesta. Här har du förresten en vattentank som är över. Den kan du säkert använda på något sätt. Tack du. Tack. Ja, nej. Nu ska jag åka vidare. Hej då. Bra att vi inte har någon motor. Kyrkan. Där har vi präst. Ja, det var hyggligt av dig, Mulle. Tack. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Och du, den som giver han ska få tusenfalt åter som bekant. Här får du en pryl att meka med. Hej, det är Doris. Du har nya prylar som väntar på dig. Hej då. Finemang! Doris Digital har surfat i cyberspace och fixat fram nya prylar. Du, jag vill bara säga en sak. Och det är det att snart sjunker den här skutan. Du kan inte sätta på fler saker på den. Radioanrop. Hallå, hallå. Det
här är ett anrop från båtracet. Vi meddelar härmed att racet har öppnat och alla deltagare är välkomna att komma och pröva hur snabba båtarna är. Enklaste vägen hit är att från Ullesvarv följa fastlandet norrut. Det är uppåt på sjökortet. Efter en stund hittar vi en vik med en ö mitt i. Tävlingen går runt den lilla ön. Radion igen. Norra kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. Oj, vad vi kränger! Hej. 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 Bra att vi inte har någon motor. En sån skulle ju skrämma sälarna från vettet. Här har vi Mias kollo. Jaha, radion kallar. Båten välter! Hej. Alla barn ombord. Alla får plats, för här finns det prima kyrkbänkar att sitta på. Tack Mulle, det var verkligen bussigt. Ta den här gamla kompassen som tack. Den är från skonaren Albertina. Du behöver nog den bättre än jag. Du ska ha tack. Den här blir bra att ha när dimman tjocknar. Hej då! Bra att vi inte har någon mot. Hövaligen, hyggligt byggt. Ja, den här delen kan du inte göra något med just nu. Mojänger och mollejoxer, mackapärer och megafixer. Allt kan man använda. Ja, här bor My. Tvivel. Ja, har du någon strömming med dig? Nej, det råkar sig så att jag just inte har det. Och då fattar du väl att du är mer än ovälkommen än annars. Här har du inget hämta. Varken bensin eller mat. Jaha, då var det någon på radion igen. Ja, det här är Dr. Bert von Weinbruch. Jag har förlagt min läkarväska någonstans bland öarna. Jag skulle bli hemskt tacksam om du kunde leta efter den. Om du hittar den så ge den till Birgit.
bagarkvinna. Jag är säker på att jag har något att ge dig i belöning. Ja, det var allt. Känner du lukten? Här gör man surströmming. Men se Mulle, kan du ta ett last strömmingsburkar till myrarna på Myren åt mig? Jo då, det är klart att jag kan ta den frakten. Jaha, där har vi en bensinmack. Hej. Ja, här bor my... Jaha, så det passar sig att ta med strömming idag. Jo då, här glittrar det av havets mättande silver minsann. Strömming i massor. Nej, inte för att skulle ha något egentligen. Men jag kan väl ta en skvätt bensin och en surströmmingsmacka om du ska snylta på Myrens tillgångar. Doris calling. Jag kunde inte låta bli att handla några halvantika mojänger till mitt garage. Men där var ju fullt redan. Så jag röjde lite och det som blev över har jag gett till dig. Väldigt schyssta prylar faktiskt. Passar till båtar. See you. Finemang! Doris Digital har surfat i cyberspace och fixat fram nya prylar. Det blir nog bra på sitt eget sätt. Har man sett på attan. Där flyter ju Pias badring. Vi lämnar den till Birgit. Tänk va, det är här Fabian Fältings stuga ligger. Det var inte lätt att ta sig hit, men nu är vi framme. Där ligger en bok. Vet du, jag tror att det där är Fältings dagbok. Glöm inte att lämna Dr. Beinbrooks väska till Birgit. Han kan behöva den. Och där gick startskottet.
Och där passerades mållinjen. Här bor en författare. Han heter Sam Scribbler. Sam, titta vad jag hittar längre upp för älven. Jag tror att det är Fältings dagbok. Det står FF på den. Det ser jag direkt att det är. Fantastic. Nu har jag mera material till min bok. Mulle, kom med in så ska jag berätta mera. Åh, tack. Helt otroligt. Fantastic. Vet du vad min farfar brukade säga mer? Jo, att Fälting hade en dröm. Och det var att komma till Vargön och Vrakviken. Och där skulle han upprätta sin bas som tungdykare. Där skulle han gå ner i djupens djup. Han hade fått för sig att det fanns något speciellt i trakten kring Vargön. Ja, du kanske måste åka vidare. Jo, jag måste nog det. Vi hörs. Tack. Det här är så himla spännande. Här på ön bor Viola Wallman. Mulle Meck, vad bra. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Snart tankat och klart. Här finns det resurser. Doris Digital här. Jag har städat i garaget och fick en del gammal skrot över. Jag har skickat det till dig. Ciao, bello. Finemang! Doris Digital har surfat i cyberspace och fixat fram nya prylar. Man vill prata med Mulle. Hallå, it's me Sam igen. Du anar inte vad jag har hittat i gamla boken nu på hyllorna. Du måste komma hit. Helt otroligt. Behöver du tanka? Där är en mack. Storön. Här odlar Viola blommor som behöver otroligt mycket vatten. Ja du, nu har vi räddat de där blomstren från att torka ihjäl. Det var jäkla bra gjort det. Och du, jag har hittat en fin pinne, ja. Vet du vad jag ska göra med den? Meta. Då kan jag fiska när jag blir hungrig. Man får inte vara dum.
Kompass. Oj, vilken dipp här inne i dimman, Bo Svarte Sven. Du har klarat att åka ända till Svarte Sven. Det var bra gjort. Du får långfärdsmedaljen. Svarte Sven, han är inte som andra han. En del påstår att han har varit pirat, men jag vet inte jag. Ingen har i alla fall sett hans ansikte. 15 gastar på Dömans kista, Mullemäck. Mareld och Malström. Den 7:e vågen kan krossa allt. Välkommen du, Mulle. Det är inte många som vågar sig hit till Svartskär. Så du vill veta mer om han Fabian Fälting, dykarbasen? Stålsätt dig. Är du säker på att du törs? Ja. Fabian Fälting var en dykare det. Han gick på djup som ingen annan mänsklig varelse nått. Han såg sånt i havets avgrunder som människor inte ska se. Men en gång gick han, Fabian Fälting, för djupt i förlätt dykardräkt. Och då, där nere, i mörksens mörker, i djupsens djup. I djupsens djup, där varelser som aldrig sett ljus, aldrig känt värme, där. Nej, jag ska nog inte berätta mer. Du skulle ändå aldrig tro mig. Törs du då? Nå. Här är en gammal karta. Får se om du kan ta dig fram till Hanses gamla stuga. Nej, men ser man på. En del till sjökortet. Här ser man ju var Fälting bodde. Men slå på trisser. En riktig raritet. Här har vi Fältings dykardräkt. Tänk så många som har letat efter den. Ja, då var det någon på radion igen. 15 gastar på Dömans kista, Mullemäck. Kan du inte ta med en hund för mig? Unna lite lutter. Och inackorderad hos Bagar Birgit. Här bor en författare. Han heter Sam Skrib. Hej Sam. Du ville visst träffa mig. Jättekul att du kommer på besök. Du anar inte vad jag har hittat. Jag har hittat en bit av en gammal karta. Den låg i Fältings dagbok. Den visar vägen till Vrakviken. Va? Kan du tänka dig? Fälting, den gamle filuren som gömde kartan i sin dagbok.
I alla år har den legat där uppe i stugan och väntat på att någon skulle hitta den. Nu ska du ha kartbiten, Mulle. Du är rätt person att undersöka vrakviken. Varsågod och lycka till. Nej, dra på trisser, herregud. Sjökortet som visar hur man hittar till vrakviken. Tack du Sam. Nedrans hyggligt av dig och ge det till mig. In här har vi Birgits bad. Du, kan inte den här badringen vara Pias? Ja, men visst, den ska jag ge till Pia. Här kommer väskan som doktorn. Jaha, den kan jag ta hand om. Doktorn hälsar förresten att du ska ha de här pillren. Det är mot Buffas sjö. Fint att du kommer förbi. Här är Luther, den där hunden som ska ut i Svartes. Tar du med honom? Självklart. Amen. Nu är Buffa sjösjuk. Kompassen visar vägen i dimma. Här inne i dimman bor Svartes. Du har klarat att åka ända till Svarte Sven. Det var bra gjort. Du får långfärdsmedaljen. Jag hör fnysningar och svansviftningar. Det måste vara hunden Luther du har med dig, Mulle. Du ska ha en gammal skördetröska som tack för besväret. Du samlar ju på mojänger. Ja men du, Viola Wallmark, då kan jag ju hjälpa henne med algskörden. Ja, om du hjälper henne med den ska du passa upp. För det kan finnas... Ja, du får själv upptäcka det. Här på ön bor Viola Wallmark. Här är en moljuk som du kan ha nytta av i din algträdgård. En algskördetröska. Jag ska ta och skörda åt dig. Jättebra, Mulle. Det behövs verkligen.
ser man på? Det här måste ju vara gamle Fältings legendariska dykarhjälm. Herregud, vilket fynd! Tja, det är Doris. Du, snacka om IT-ålder. 2 till 3 klick, ett par surfarvänner på internet. Och man kan kolla in grejer och bygga båtar med över hela världen. Jag har lagt ett gäng i ditt lager. Vi ses, hej då! Nya mollioxer och mojänger. Alldeles säkert från Doris. Den här hytten fick jag av Lawrence av Arabien. Jag tror de inte. Undrar just. I det här exemplet kommer vinden från väster. När du seglar så använder du piltangenterna för att öka och sänka farten. Om seglet är helt utsläppt och står och fladdrar i vinden, ja, då får ju båten ingen fart alls. Men om du med hjälp av piltangenterna drar in det så att vinden får tag i seglet, då får båten fart. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa, pil neråt. Ja, det går ju inte att segla rätt mot vinden. Istället så måste du åka i zigzag, och det kallas för att kryssa. Om du har vinden rakt bakifrån så ska du fälla ut seglet så mycket det går. Det kallas för att länsa. In här har vi Birgits bak. Vem är det där? Det här, det är den världsberömda prinsessan Maria Dolores García Colón. Och hon vill ut och åka båt. Tror du att du kan ta med henne ut på en tur? Men du, det måste vara en riktigt lyxig båt. En bekväm lyxkryssare. För det här är en kvinna med pretension. Självklart. Härmed utdelar jag en lyxmedalj för den förnämsta, fabulösa, mirakulösa lyxkryssning som jag någonsin fått uppleva. Jäklar! Mobilen ramlar i vattnet. Nej, men vad gör jag? Hallå du, snubben. Kan du plocka upp min mobil? Jag har lite bråttom. Det kan du lita på. Med min dykarutrustning här så är det en smal sak att ta upp både det ena och det andra. Bra! Ta den här grejen och bygg något med den, Mulle. Någon anropar Mulle. Hallå, hallå! Här är jag, Kristina Columbus. Jag är mitt ute på havet och jag har förstått att jorden är väldigt stor. Jag blir borta mycket länge. Kanske jag aldrig kommer hem.
Ta hand om dig. Det är långt till världens ände. Hej då! Titta! Vrakviken! Efter alla stormar, grund och svåra vågor, herregud, här är den, Vrakviken. Om man vågar kan man dyka ner till botten här. Men hugaligen, ett flygplan! Det var det här Fälting ville komma åt. Mojänger och moljoxer, detta är stort.